En grupp österrikiska aktivister har fått världens största sociala nätverk Facebook att öppna sina användarregister. Facebooks internationella högkvarter finns på Irland och bolaget måste därför följa europeisk dataskyddslagstiftning. Och det visar sig att Facebook kommer att veta mer om sina användare än vad de själva kanske tror. Any company in the European Union has to do that whenever a user asks them to send their data. You'll get a data setback. In my case that was more than 1200 pages. EU-medborgare har rätt att kräva att företag lämnar ut alla uppgifter som de håller lagrade om en själv, berättar aktivisten Max Schrems som studerar juridik i Wien. Han krävde ut sina egna uppgifter av Facebook och fick en rapport på 1200 A4 sidor. The interesting thing about it was that a lot of the data I got there was actually deleted data. Rapporten innehåller ingående detaljer, bland annat vilka datorer och telefoner Schrems har loggat in på Facebook från, hans meddelanden, statusuppdateringar, fotografier och så vidare. Det visar sig också att Facebook fortsätter att lagra sådana uppgifter som användaren själv har raderat. Facebook tar alltså inte bort den raderade informationen utan gömmer den bara. If we imagine that the post office in our countries would simply open all the letters, take a copy of it. Schrems jämför Facebook med ett postkontor som öppnar alla dina brev och tar kopior som lagras och används för postens egna syften. Han vill att användarna ska få mera kontroll över hur uppgifterna lagras och används och menar att det också är vad europeisk lagstiftning kräver av Facebook. Irish authorities soon sent us a letter saying we'll use all legal powers and they now also said that they're going to have Den irländska dataskyddsmyndigheten har meddelat att klagomålen kommer att undersökas grundligt. Bland annat kommer myndigheten att göra granskningar på Facebooks högkvarter i Dublin. Det är tuffa åtgärder och Max Schrems och de andra aktivisterna tror att Facebook tvingas göra en hel del ändringar för att uppfylla de europeiska dataskyddskraven. Och reporter var Linus Lång.